Så. Jag menar, vi kopplade ner, men sen kopplade vi upp igen. Ja. Vad är den kameleont? En alligator! Oh my god! Det är en pet alligator. Som andas fort som fan. Jesus. Okej, chatten är full med frågetecken nu. Jag tänker gissa att det är för att vi gick offline. Ja. Vi vet inte vad som hände. Ja. Den bara... OBS bara typ såhär. Lol, nej. Och så räknade ner 10 sekunder. Sen bara... Sen bara läste det sig. Ja, precis. Kamratpatrullen är D-dosad. Vilken intensiv... Papperssortering? Kvittorivning? Ja, det är verkligen frågan. Vad är det? Plocka upp alligatorn. Jag försökte, men han bara, I could do the finger do. Oh, repet då? Kan man bara ta repet? Bara släppa den lös. Det är Lang Dargo. Ja, jag känner måste få. Ja, buffringen är inte på vår sida i alla fall. Men nu är det verkligen så här. Inga dropped frames, ingenting. Security passet. Okej, jag tror jag vill ta den. Jag kan ta med locken sen. Jag vill bara pick up saker när folk typ står rakt framför. Ja, du kan alltid testa. Ja, jo. Okej, men snacka med snubben då. Excuse me, I like a room case. Sorry, we only have one and it's full. Kan vi inte skeda lite med Largo eller fan? Okej, fick vi inte säga någonting? Okej, bitch, okej. Hold it right there! There's a private room. No one up there, okej. Jag gillar att han pekar med hela handen. Jag får inte gå liksom. Ja, det var inte speciellt givande. Ha? Okay. Men ska vi fixa en polish nu? Ja. Varför var den längre bort? Här bort. I lilla stugan. Där? Ja, men jag tycker det är kul att se hur liksom, jag har typ en gång bara typ hur... varje karaktär ser ut typ. Ja, men exakt. Pounds and pounds of minions. Well. Men gud vad man behöver spika. Ja. Idag är Malin att de vill skaffa en hybelbänk. Jag bara... Varför måste du ha den någonstans? Hon bara, men det känns bra att sätta, så man kan sätta fast saker i. Jag bara... Man... Det är ju... Ja, det är en variant. Jag hittar på ett personlektion till Lina idag. Så här. Nej, kan inte du någonting? Nej, ingenting fortfarande. Nej, förlåt, jag ska ifrån. I bet my mom would help me find it. Okej, men det kanske är ett barn då. Så vi tog glasögonen från ett barn. Ja, just det var det då. Din klappa. Men förlåt. Kom an, det förlåter vi. Förlåt. Så vi hit i Mostrom förresten? Ja, jag sa det. Ja, hej Mostrom. Förlåt att jag laggar. Nu har dock chatten inte skrivit någonting på typ 3 minuter, vilket oroar mig. Men... De går inte att väcka. Men du får väl tåka tror du? Ja, men jag tror inte jag har gjort det heller. Ja, tack och gud, någon skrev i chatten. De lever. Ja, men skitsamma, så då. Men det kan inte vara typ give polish eller någonting. Men då sover vi.
Polish it for. Aha, okej. Okay. Use. Alltså. Denna nivå av service. Åh, nu fick vi en peng. Och vi har fortfarande kvar. Ja, det har räckt väl länge nu. Men, jaha. Han kan ju göra något mer med handen, för han fick ju 1000 år i början av priset. Nu tar han en längst ner. Skrik så att han hör. You don't have to... Men för fan! Can I give you a clothes without the claim ticket? Check it out. But it says you. Jaha. Okej, okay, men ska vi försöka prova att gå åt andra hållet? Alltså, vi har inte gått åt andra hållet från där vi startade. Men gick det? Jag vet inte. Han gick av sig själv. Mm. Jag har faktiskt testat. Jag har ändå fått veta en grej som heter Kate och vad han hette. Ja, du funkar inte för mig så tråkigt. Ja, synd. Du får kolla sen på YouTube. Ja. Jag vet inte om skogen. Ja, ja. The rickets, no trespassing. Stan's pulse. Stan! Our place has been during the night watch. Kan jag plocka upp fladdermusen? The Quagmires. Nej. Stan's casual crosses. The grave of the unknown pirate. Vad är det här? Cool. I can't move it. Ska du gravskända din jävel? Ja, men det är ju let efter skattkart och den kanske är legad någonstans. A girl in Kerry who thought that she soon should marry. She went into town and flirted around. She didn't get wet, she got buried. Oh, yeah. Wow, okay. Jesus. Straight back to the grave of avskändning. Marco Laurie Legrand, hell on sea or sand. The good news is he's dead, the bad news is he bred. Jack, uh-huh. De har verkligen inte skrivit sina egna gravskändning nu. Ja, okay, men så den Largo, nu är det Largo Junior. Largo Junior, ja. Mm. Eller sen ett spöke. No, my John Lewis, no land, no worry. G? Do whatever you think it is. I'm gonna kiss the camera star. Look at... Titta. Jag vill inte titta. Here lies Jerry David Jane McDowell, hand of ceiling wood, June to give you risky clip. Life of action, that was James, too bad he ran out of living. Alltså skön grej också, en grej som med den där liksom andan så att säga. Mhm. Oh shit got dark, verkligen. Warning, quarantine tomb.
Jag har precis died of green tongue fever. Open, open, open. Jag ser ett chat. Och den är grann. Varför att du är en sjuk jävel? Vad fan ska jag göra då? Om jag inte får öppna alla gravar. Big rusty lock. Det kommer vi kanske kunna slå sönder. Jag tänkte att du kan smörja låset med den där. Men det funkar inte. Det är ganska spooky musik. En jävla gran fick en gå in i gran. One butty butt, two butty butt, three butty butt, four butty butt. Alltså va? Vad snackar du om? Du gör count på mappen. Jaha. Peninsula. Alltså hallå. Swamp. Beach. Åh, gå till beachen. Beach 17:25. Vad fan är det? Men det är bara typ soligt på stranden. Det är alltid soligt på stranden. Den där ser ju väldigt mycket ut som jag kan plocka upp den. Äntligen, en pinne. Äntligen lite loot, en pinne. Det är verkligen den typiska pinneformen. Ja, så där ser en pinne ut, förstår du. Så, kära barn. Välkomna till Äntligen hemma. Åh, en... Oh. Oh, vad är det som lyser? Är det en skatt? Nej, det var härifrån jag kom. Vart och fink. Åh, oh, det är en fyr. Sådant. Kan du gå in? Open door. Ja. Nice. Skit ut då. Vad står på skylten där? Steam Weenies, vad fan är det? Ursäkta. Jesus. No escape. Vi kan gå till peninsulan eller träskar. Vad är ovanför träsket? Är det en sten bara? Ja, en helt vanlig sten. Mm. Är det en berg antar jag? Den där jävla storleken. En klippa kanske. Men vi går till gamla goda svampinfektioner. En knalle? En bergknalle? Oj! Mojo? International House of Mojo. Vänta, den är... Det är en likkista. Utan ett lock. Creepy, but apparently seaworthy. Kan den åka i den här? Det tror jag fan. Row to... nu bara skriver. Ha! Så grant. Inga konstigheter. Det här var... Det är sjukt obehagligt. Vad kan gå fel? Okej, det här, det känns som att vi kommer kunna få en voodoo-docka här kanske? Ja, bra observerat. Bara baserat på något så här... Oh. Den bara svalde oss. Drömmehemmet. Det kommer säkert visa sig att det här typ är Largos hem eller någonting. Men han bor ju på... Ja, men han har ju bara bokat det för att vara en douche typ. Jag tänker att det här kanske är hans... Där, du fick ett snöre. Hans biologiska hem. Okej. Okay. Oj! Uh-oh.
eller? Och nu... It's been a long time since you last came to see me. Har vi någonsin träffat henne? Jag känner inte igen henne. And do I know you? We do? It was I who told you how to do away with LeChuck. I told you where to find the voodoo anti-root. I have turned it into powerful ghost-dissolving potion you needed. Yeah, now I remember. Jag kommer inte ihåg. Vill vi det? Jag vet inte. Det är bra att ha. There are some complications. You're gonna work in ashes and the resurrection is all temporary. Nej, jag vill inte se. Spelet heter ju LeChuck's Revenge. I och för sig. Vad händer? Det är någon sorts fanfiction och merchandise. Nu kan du äga en mugg med Wanda och Linas eminenta ansikten på. Och det slutar inte där. Muggen är värmekänslig. Se hur Lina reagerar när Wanda berättar skämt när du fyller muggen med varm dryck. Kommer sig såhär. Garanterat skratt fälls. Alltså shit, one of four. Alltså jag brukar säga att säkert är mitt bästa fan, men du... Och du håller facklan högt. Eller vad fan man säger. Jag vill ha mer macka. Jaha. Men du kan spela så kan jag göra macka. Men vi har ju godis. Men jag vill äta macka. Jag vill äta macka. Jag vet inte vad det är, jag är barn. Det är mitt barn. Det är mitt barn. Det är någon som inte har tagit en tupplur idag. Jag tog en av dig. Ja, jag tog en annan bra tupplur idag. Och så där. Kan jag inte backa? Kan jag själv? Ja, men jag tänker, då kan vi ta typ 5 minuters paus eller någonting. Så ja. Kan jag resa på mig också. Så. Vi är tillbaka om... Inte 5 minuter, ett kort tag. Boop. Så vi kommer strax.
Vi är tillbaka. Åh, där är min rygg. Vad har hänt? Nej, men det var liksom... Här. Jag ser gillar hur det längre ner när du hamnar. Där fick du allt. Ja, där blev jag så arg. Svärtmassan, perfekt. Jag klämde lite på den i köken. Massa fingervett in i vägraden. Men... Ja, oh, okej. Okay. Okej. Okay. Bara lite. Är vi redo? Jag känner det. Men är ni redo? Det är frågan. Jag viskade kär, så hon skulle höra att vi var på väg tillbaka. Va? Nej! Well. Jag vet inte att jag hade sagt att det var för mycket god då. Guy Burton, jag vet ju, du har ju hört att du behöver en docka. I've tried. Jaha. Mm-hmm. Och var det den någonstans? Ah. Det luktar som en quest. Something of the thread. Vi måste hämta ut hans kläder. Okej, okay, vi ska hämta ut hans kläder. Vi ska öppna hans farsas grav. Vi ska ha lite hår. Kroppsvätska. Det kanske, om vi smyger ner hans rum, han kanske har en sån här chamber pot. Och titta, jag var ju vid graven redan. Jag försökte öppna graven och du sa att jag var sjuk i huvudet. Ja, vi fick en shopping list. Ja, men jag sa att det var weird för du tippade gravstenen. Ja, men vadå? Hur ska du göra? Gräva upp dem. Okej, okay, men ska vi åka tillbaka då? Kan jag ro hitåt? Testa. Det här är väl varmt? Jo. Ja, men... Kroppsvätske spottet han spottar ut på väggen i värshuset. Du är ett geni. Smart. Bra, vad skulle vi göra utan dig? Vi skulle försöka hitta hans chamber pot. Det är... Tur att någon hejade oss i tid nu. Men jag tror vi måste in i hans rum om vi ska få hans hår. Gissar jag. Men nu är jag taggad. Taggad. Kroppsvätska. Nu har vi tydliga mål. Jag kanske gillar kroppsvätska. Men det förklarar den där action-inzoomningen när han spottade. Den verkar vara så här typ full HD. Ja, så att den ska kunna se den så här i sin flashback och bara... Mm. Det var exakt det jag gjorde när jag läste upp Klaus meddelandet som bara säger: oh my god! Jakob gillar också kroppsvätskor. Vad tycker du om kroppsvätskor, Lina? Alltså, jag är... har en njutning på väg, så jag kommer sprida lite egna. Ja. There you have it, Tim. Det hoppar du. Okej, var ska vi gå först? Ja, men börja med spottet. Det får säkert vara så att vi måste ha någonting att länka vid. Ja, det är lika svårt att bara ta det i handen. Spit dripping down wall. Alltså, ta det i handen är inget svårt med. Oj, skulle vi ha tagit någon av flaskorna hos voodoo-kvinnan? Fanns det flaskor? Ja, på väggen. Men jag vet inte, vi kan kolla om det finns något vi kan ta hos
hos kartkillen nu när han ändå inte ser något. Okej, Satan. Men det var du som sa att jag skulle ta... Vad är det där? Pick up a bed. Alltså, de ser ingenting. Jag älskar ut det. Förlåt, han är inte ung. Nej, förlåt! Gå till tvätten? Ja, precis. Vi gör något annat först. Det är när jag brukar leda till den andra. Mm. Titta, en bucket. Mm. Känns det väldigt dramatiskt att ha en hink för en spottloska. Nej. Men vad fan? Okej, men då snackar vi med Mad Marie då. Mm. Eller tror du att jag ska hitta en claim ticket i hans rum eller någonting först? Mm. Kanske. Jag tror att vi ska snoka i hans rum. Mm. No? Ja. Det var såhär, that's a good excuse. Bara, huh? Men nej. Okej, vi skiter i det. Vi går till rummet. Vi går och kollar. Alltså går vi och kollar på spottet. Men... Hej igen, måste hon. Men jag menar, vi fick inte gå in där för honom. Hold it right there. I'll told you, no going up there. Mm, i vanlig ordning måste vi typ distrahera honom. Ja. Undrar om vi kan hitta något så vi kan liksom klippa av snöret. Ja, det måste vara någonting med alligatorn. Men vad har vi? Vi hade vinga. Monokel, snöre. Ja, snöre. Kan du sätta hinken över alligatorn eller någonting? Eller knyta loss den? Mm. Jag tycker man behöver ställa den över liksom. Men vi kanske kan hitta något verktyg eller någonting hos den där snickaren. Hos Mullimek? Ja. Mm. Men vi kan testa om vi kan ta spott i hinken. Mm. För det är åtminstone en plan vi har. Men vad fan. Okej, jag antar att vi måste ha en mindre behållare då. Mm. Ja, men kan du inte anställa oss då? Sheesh. Okej. Tror du att vi skulle ha tagit en flaska eller en burk hos bodokvinnan? Men gick det verkligen? Jag testade inte, så att vi kanske går. Mm. Men vi kan gå till gravplatsen och gräva upp hans gamla farsa. Mm. Jag tänker om vi behöver en spade eller någonting. Mm. Vi kanske kan peta med pinnen. Men det fanns ju den där peninsula också. Där ute har vi inte varit. Nej, det är sant. Apropå pianot. Värsta mindfucken på biblioteket idag. Vänta, vad är det? Det är ju en spade. Kan vi ta den? Aha! Nu ska vi iväg och plundra en grav. Det var ju det här jag ville göra hela tiden. Så
många läderlappar. Mm. Okej, dags att skifta. Jag minns inte vilken som var vikten. Det var den längst till vänster, tror jag. Där var den böcka. Och har man fortsatt läsa, gud. Guybrush, släpp det. Ja. Okej, det här känns ju lite skevt, men... Nu ska ni gå upp stegen. I can't dig that, daddy. Vad fan? Thrifty dig. Oj. Ja, ljus. Sen shovel. Men jag fick inte... Ja, men du tycker på tombstone. Det finns grave och tombstone. Jaha, oj. Jaha, ja. Oj, oj, oj. Yes, creepy fool. Det är ett åskväder, är det någon som skjuter? Tappade han byxorna? Aha, nu kommer han gå från sitt rum. Ja. Ah, men fy fan! Du bitar kvar på honom. Jesus. Gross. Okej, okay, vi gittar. Hastigt som fan. Ingen har sett något. Inget konstigt här. Jag säga, är ett blodigt ben då har jag fick en bara glad att se mig. Definitivt inte glad. Okej, men vill du gå till peninsulan först eller vill du gå... Ja, man kan bara kolla som finns där så vi vet. Du dog. Men ja. Han med gröna byxor är han som vi vill göra en voodoo-docka av. Precis. Largo LaGrande. Who's boat? But whose boat? Jag vill ha bevint för att ta sig dit. Mm-hmm. Jag var inte vid... Vilken snygging. Captain Dread, så har hon Dread. Åh, oh, gud. Åh, oh, gud. Okej. Nätig. Men vi vill inte ha ett skepp än, väl? Nej. Ska jag snacka med henne ändå? Testa. Vänd dig om, jag vill se ditt face. Alltså Guybrush som försöker visa att han är vuxen i mod och lite skägg. Ja, precis. Så att, och som det är nu så har han lite typ såhär 5 o'clock shadow. Men jag tror i tredje spelet så har han det värsta såhär pipskägget typ. Oj, hon har tagit ett öga. Vad hantan är borta. Largo has an embargo. Okej, jag tänkte se något som sprids. Visa facet. För Daimon, varför? Hejdå. Det går så jävla fult. I nya versionen. Alltså det funkar liksom inte. Alltså animationen. Kolla. Det där är verkligen tragiskt. Det är snyggare än det här från 91. Det är alltså fast på den här. Mm. Halvön som det heter. Okej, okay, men vad ska vi gå och snoka i hans rum lite då? Mm. Se om det går. Jag ska bara se om det är sånt här som jag kan. Mm. Hammaren har vi inte testat.
Men han är ju... Han gillar inte att vi försöker ta saker. Och jag tror inte att vi kan köpa grejer av honom. Så jävla meningslös kombo. Jag vill titta runt. Gör det. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Vi kan inte få någonting av honom. Ja. Hej! Okej, vad ska vi göra först? Ska vi gå till värdshuset? Mm, jag tänker det. Det var värdshuset. Ovärdhuset. Vad du säger, han är ju fortfarande i vägen. Mm. Jag kan ändå inte se hur det var. Vad ska vi göra för att lura iväg hand då? Kan jag göra någonting med gästboken? Titta på den. Jag har redan tittat på den. Jag ska säga att det är only one guess. Mm. Ja, but the dang largo is like 30. Ah. Ställde jag mig bakom den varsin. Vad ska vi göra? Vad står det på inköpslistan? Att hända special. Something of the thread, something of the head, something of the body, something of the dead. Och det första vi hittade var någonting of the dead, för att vi är sjukt jävlar. Mm. Men... Okej. Men åk tillbaka till träsket då. Åk tillbaka till träsket så jag hittar en flaska. Precis. Och så kan vi ju ge henne benet antar jag. Så länge? Mm. Ja. Kanske hon har något tips. Mm. Så hon har typ delquest liksom. Är du taggad? Mm. Det är min idol-animation. Get to the coffin. Vad snygg helvändning om kistan. Ja, verkligen. Fortsätt ro. Guybrush sexy fanart. Vad håller ni på med? Du vet att Zachary och Jakob har en liten threesome med Guybrush. Alltså då skulle du KP på titta veckan sen. Är det något ni funderar på att streama eller? Ja, alltså vi skulle ju lägga upp en sån här typ Jakob nudes. När vi fick 100. Det är gross. Okej, de kanske inte kommer ta. Mm. Vadå? I don't need it. Behöver den visst. Guy brushed in klåpare. Ja, skjutsam. Vi får en... Snacka med tanten. Jag ska inte bara typ casually la av en början. Bara lägg dig på golvet. Jag kommer vill ha en slashfit med dig själv och Babaka. Jag vill ju bara ha en jäkla fucking...
vara omkring inga fan där dumma grejer. Men... Okej, det är inte meningen att jag ska göra någonting här i alla fall. Nej. Ja, men kul att vi har såhär 14 såhär quests som vi fattade att vi ska göra till hälften. Ja, precis. Men ingenting mer. Det enda jag bara fattade med en gång, då var det att öppna en grav och bara, ja. Det var det som kom naturligt till oss. Nej, bara baka som i bakar kanelbullar. Baka som i det eller röd rumpa heter. Det är bara bak. Det heter bak. Det heter inte bak. Det heter inte bak. Jag heter Vanda. Jag heter Vina. Jag vågar inte säga rumpa så jag säger bak istället. Wow. Detta karaktärsmord. Men gud. Händer det något kul? Jag får en mängd av publiceringar på Facebook. Någon har kommenterat någonting och då måste jag veta om det. Och så fick jag mejl om så här, typ en produkt som jag typ var på väg att köpa förut, men som jag avbröt köpet. Alltså, vad är det på länken där som offer skickade? Är det någonting som skrev? Den heter Sex eller Chuck. Så, är det... Så jag tänker nog inte klicka på den. Nej, jag tror inte. Men vadå, det finns inte tillräckligt med spot för att lägga i hinken. Alltså, du måste inte fylla hinken, Garbers. Seriously. Okej, vad ska vi göra? Men, nej, men jag kan inte gå in. Ja, men testa att ge tillbaka med nocken. Han kanske har någon belöning. Titta, det händer ingenting. Ta den igen. Oops, jag har inte. Känner sig som en jävla mobbare! Jag måste gå, tyvärr! Okej, vad ska vi göra först? Alltså jag tror att vi ska få bort... Jag får bort receptionisten. Ja, för då tror jag att vi kommer hitta en claim till... Vad fan heter den? Lebron... Largo. Till Largos tvätt. Lebron Games. Ja, exakt. Och sen ska vi ha någonting att lägga spotten i. Vänta. Uh-huh. Är inte monoklar lite... Skålformade. Ja. Det känns ju stretching it, men det här spelet är ju... Ja, exakt. Och det känns som den största douche-moven någonsin. Bara såhär... Fylla hans monokel. Jag blir bara, wow, vi hittade din monokel. Nej, titta. Use monocle. I don't think it's my prescription. Vi fick inte ens prova. Okej. Okay. Jag vet inte om man kan med wood polish. Jag vill bli anställd. Det finns ingen arbetslinje här. Hired help only. Vänta. Vad händer om du använder wood polish på pinnen? Varför vill du smörja en pinne? Gör det bara. Ja, skit i det. Varför har man inte polerat sin pinne? Vad har på? Slå. Vad du har jag vill inte heller polera mig. Hu.
Alltså, okej, okay, chatten hjälper oss. Alltså, det finns en hintknapp. Gör det? Ja. Vart då? Tryck på. Du clean off Largo's spit. Sen tycker inte att vi ska... Vänta, var det bara... Nej, det var bara skyldigt om planet. Sådär. Så. Kan vara under shoppinglistan. Va? Shoppinglistan? Till spottet? Vad ska jag spotta upp? Ja, gud, jag ska läsa någonting. Okej. Okay. You need to find something to clean up the spillet. Han har en trasa som han håller på att vifta med, men... Som har aldrig släppt. Okej, okay, men det är ändå... Ska vi gå runt och spana lite? Mm. Någon sorts tygtrasa eller någonting? En karta? Nej, vad taskigt. Gud, vad taskigt. Åh, gud! Jag hade fått gå runt. Men jag kan inte gå runt. Nej, okej. Pile of paper? Nej, vad taskigt. Okej. Okay. Alltså, vi har förblindat ett barn. Jag skäms så himla mycket. Passar vi på att typ stjäla hans saker? Jag har fått en dag som fäder. Täckt av spott. Ja, kolla. Alltså, vad är det för spott? Äcklig. Jesus. Alltså, verkligen dramatiskt. Bara, jag kommer dö! Ensam och hungrig! Vänta, sa han I never hurt anyone? Oh, det missade jag. Okay, nu har Jakob Pettersson tittat på Guybrush. Guybrush fanart. Han skulle verkligen vilja Guybrusha hans skrivbord. Polera hans pinne. All right. Okej, 2-4. 2-4! Men alltså, hon vill ju samla allting innan den går härifrån. Ja, för annars kommer hon då förklara allting igen. Mm. Men okej, okay, så nu ska ha hans hår och hans kläder. Inget creepy med det. Mm. I want your boots, your clothes and your motorcycle. And your alligator. Mm. Okej, okay, vi måste distrahera receptionisten. Welp. Just guys being bros. Alltså, vad ska jag göra? Polera alligatorn. Det polerar repet. Jag tänkte att det kanske skulle bli lättare att knyta upp. Ja, använda pinnen på repet. Testa att använda allting på repet. Men kan jag använda den på alligatorn? Som en hund? Vad har den för saker? Det här spottet är ju off-limit. Ja. Oh. Han är spåden. Har inte receptionisten en liknande annan som han stannar? Alltså, det är samma entusiasm i sitt arbete. Mm. Okej. Okay. Ska vi få honom att... Finns det någonting jag missat i det här rummet? Ja. Vill du hinta igen? Ja, men jag ska be. Du får. Ja, okej, okay, men då var det ju tänkt. Nej, men! Okej. Okay. Vad fan ska jag göra?
Alltså det är ju någonting med alligatorn, det måste vi vara. Ja, men det är ju den enda grejen som jag kan interagera med i rummet. Finns det ingenting här borta vid bordet eller? Som är liksom... Nej. Men jag undrar om det finns det någonting mer som kan hända? Alltså jag kunde inte plocka upp råttan. Eller? Försök inte. Men testa upp lite igen och kolla. Ska vi ta råttan och mata? Oh, nej, det gick inte att klicka på det, var det? Nej, just det. Det gjorde jag faktiskt inte. Men kan vi gå upp dit och kolla då? Kan jag missa den? Lina, nu måste du göra Stan armgesten. Alltså, jag gjorde det nyss, men... Alltså, jag gjorde det innan, okay. Men det är fördröjning också. Okej, jag får inte plocka upp råttan. Går runt där? Clean laundry? Jag kan inte ta. Går runt var? Där borta med. Det ser ut som att det är en... Jag kan bara gå och ställa mig. Du går inte att gå längre in där, nej. Jag kan inte gå upp här. Du måste snacka med dem igen. Köta lite. Ska jag köta med dem? Ja, det går. Nej, de sover. Ja. Det kan du vara enkelt. Det är bra stämning i chatten. Mm. Det är den här Offe. Skön stämning. Han, jag vet inte ens. Mm. Vad sa du? Nej, jag trodde att jag anbogade mig, men det var stolen. Ja, jag behöver ursäkt för ingenting. Något sätt. Oj, det är också sjukt. Help wanted. 1 week salary in advance. Inquire below. Ja, men hur då? Jag har ju försökt, men okej, det kanske går nu efter att du har sett den. Det har jag velat hela tiden. Jag vill ha en anställd. Va? I saw your sign outside. Då får vi gå in i köket. Well. Ja. Direkt bara. Jag misstänker att vi ska sabotera på något sätt. Nej. Oklart huvudet, men... Men inte just nu. Ja. Fri rätt i mat. Ja. Vänta, vi har ju de här push och pull och grejer. Vi kanske kan välta någonting. Jag bara tänker vi kan testa. Dra i repet du. Push alligator. Push innkeeper. Eller vårt mål är att förblinda kocken. Är det sabba för honom? Ja, men vi har ju förblindat en gång. Då kan jag fortsätta. Kan vi på något sätt använda några av de här grejerna tillsammans?
Kan jag muta honom? Testa. Ja, precis. Du måste ju ha avrepet på något jävla sätt. Men med vad? Jag tycker det känns fortfarande mot. Jag vill ha något verktyg. Ja, men kolla in hos träsmeden igen då. Men jag tror att det finns något vi kan plocka upp i vår typ såhär lägerplats på stranden. Kanske. Mm. En eld eller någonting såhär. Jag bränner upp repet. Men det vet inte. Vi har försökt fånga alligatorn i hinken redan. Mm. Så att. Det var min första tanke bara såhär. Men det gick ju tyvärr inte. Okej, vad ligger det här? Ligger det ingenting där under? Har något mugg typ? Det är bara han. Nej, det var bara stort. Snacka med finken. Ja. Också för att han var ett spöke. Ja. Det fick vi inget för. Vi kanske får en weenie. Mm. Ja, men vi testade ut lite, det var låst. Mm. Vad har vi mer i inventory? Vi har en peng. Jag vet inte, vad ska jag kolla under? Men jag tänkte vi radar upp allting så kanske vi får en ljus idé. Mm. Peng. Träfernissa eller vad fan det är. En pinne. Ett snöre. Vi kanske kan sätta ihop snöret och pinnen och göra som ett metspö och hänga någonting på som vi kan locka alligatorn med. För den är fortfarande fastbunden. Mm. Ja, hej Elia. Inköpslista. Hink, spade, monokel. Spot. Nu är det spotlappen. Oj, och får fråga om de skulle fånga sakre din hink om de kunde. Det är som det här var woodchuck-frågan. Ja, har nog redan som en liten hink. How many sacreds would? How many sacreds must a man go down on? Before you can call him a man. Jag vet inte vad som hände. That took a turn. Det var inte jag. Nu... nu är det något helt annat. Vad ska jag göra? Sluta snusk. Ska jag gräva upp några fler granar? Se vad som händer. Ja, men jag vet inte vad jag ska göra. Alltså hintsen är så värdelösa. Det var klart jag inte kommer hitta någonting här. Nej, det kan inte vara en till sak.
Vanda uppfyllde som en snuskig ande. Det var inte jag, det var... Ja. Det var jag som buktalade. Ja, det var. Ni har inte ens sett hans Twinkie Face. Vad ska vi göra? Alltså, vi får inte ta någonting här. Nej. Nu har jag gått in i varje rum 1000 gånger. Vi försöker sätta ihop lite grejer. Mm. Jag har alltså besökt varje båt 50 gånger. Ja, bara för att se ifall någonting nytt. Vi kan inte gå runt så mycket liksom. Men vad fan. Jävla knåpare. Och ha där stormen spel, jag har inte hängt med allt. Ljus, monokel, nej ja, just det, jag får inte använda mig eller någonting. För det är ju inte vår monokel. Mm, ja förlåt. Oh. Ja, så den övergripande storyn är väl att vi vill hitta skatten, The Big Whoop. Just nu så sitter vi på den här pissiga ön som du Largo äger. Ja, som är någon. Eller Largo har tagit... Någon dryg snubbe. Ja, precis. Vad fan ska vi göra igen? Kan vi polera hinken? Ja. Åh, men du! Ja. Jag tänker bara om man kan ge sig det. Voodoo... listan till tvättnumren. Ja, så kanske han tror att det är en sån. Precis, han blind typ och bara såhär. Vi kan prova. Ja, men vi är inte på Monkey Island. Nu är vi på Scab Island. Vi är på Scab Island. Mm. Och LeChuck har inte hämnat än. Men han lär väl göra det, annars är det falsk marknadsföring. Nej, inte ljus, då får man läsa allting. Skit dit då. Gubbstret. Vi kan inte lämna ön för att vi inte har någon båt. Och den enda båten som gick att chartra typ och såhär. Nej, jag tappar bort mitt favorithalsband. Så jag kan inte. Okej, men alltså det vi ska göra är att distrahera ja. Snubben. Vi för att komma vidare. Ja. Men vi vet inte hur. Mm. Vad vi håller på. Vi har försökt allt. Alltså bokstavligen allt. Alltså hinten jag vill inte säga. Maybe there's a way. Men okej, okay, vi pratar med honom igen. Och sen så säger vi att vi I'd like to pick up some clothes. Do you have your claim tickets on me? Okej, okay, men det blir färre. Så det bara testa allting.
Nej, det gjorde jag verkligen inte. Okej. Ingen av det funkade. Vad jobbar vi med, måste jag? Om man får fråga. Du kan ju förvara dig på stream. Det är nice. Kan inte. Alltså, jag tänker bara så här, kan man slå folk med spaden, men det går aldrig. Alltså. Åh, men du! Mm. Nej, just det, vi kunde inte sätta ihop snöret och pinnen. Nej, jag vill också göra ett med ett spö. Ja, så jag tänkte så här, ta lite polish på och sen så där, så snor man tvätten typ. Men han bara, nej, jag kan inte. Men det kanske går att sätta fast pinnen i hans workbench. Sätta fast den i någon sorts skruvstäd eller någonting. I hans hyvelbänk. En hyvelns bänk. Måste troll i tågvärd. Är det värt eller? Tågsvärd. Använd pinnen nu. På jobbavänken. Nej, men skit i då, Guybrush. Din jävla... Titta, jag får inte göra någonting här. Titta, han är ju väldigt petig nu när han har det. Så. Använd spaden på honom. Den får typ... Det hinns alltså. Ja, okej, okay, vi skiter i det, för vi kommer inte fatta mer än vad vi redan har fattat, liksom. Alltså, vi får inte röra någonting här inne. Hur pass anal är den här snubben? Holy shit. Väldigt. Men alltså, kan någon bara ge oss... Jag ska kolla någonting helt orelaterat på telefonen. Ska du titta på walkthrough? Nej, jag ska kolla någonting helt annat. Okej, men när du har kollat något helt annat, säg inte rätt ut det tanken som bara kommer poppa upp i ditt huvud. Utan ge mig liksom en litet hint. Mm. Om vad du bara tänker på. Ja, efter jag bara har kollat helt orelaterade saker. Den här 104 följer ju inte mig på Twitter. Det är djupt problematiskt. Jag vill gärna ha en motivering. Mm. Ja, vad tänker du på? Jag tänker på kök. Att man ska ta kanske titta in i ett kök eller någonting sånt. Och att det eventuellt finns en annan väg in som inte är den där dum. Mm. Du går till stolen. Vanda är Linas sidekick. Alltså, ursäkta. Alltså, just nu så är det tvärtom. I livet då? Alltså, jag känner att vi är varandra sidekicks i sådana fall. Ja, vi är ett radarpar, inga sidekicks, okej? Okay? Vad är det? Vad fan var det där för jävla akrobatik? Är det där han som jobbar som kock? Okej. Ta kniven! Men Lina, du behöver inte spoila mer än nödvändigt. Ja, men det ligger en kniv på bordet, ta den!
Don't cook me. What's cooking? Don't cook me. I'm bugging. Lägg polish i grytan. Va? Då kommer alla tycka den smakar jätteäckligt. Då fanns sparken. Det här är bara min vilda teori. I don't want to polish that. Okay, yeah, okay. Ja. Den lukar. Potatisbrödssoppa. It's a cold potato and leek soup. Varför står den på spisen då? Spisen kanske inte är på. Men vem då? Ja. Men. Det är mer så. Okej, ska bara gå ut nu. Okej, vad skönt, vad kul, vad toppen, vad roligt. Mm. Oj, vad, vad fan gjorde han? Han bara... Va, vad hände? Guybrush bara... Alltså, väldigt bedrövad ut. Mm, animationen, åh. Oh. Lina och Vanda, Dupon och Dupon, ja. Ah. Mer så än att jag skulle vara någon sidekick. Alltså förlåt, men... Lalalala. Big butter. Ja, det borde du verkligen. Oj. Okej, han lägger garanterat pengar att bita tag i han... Low moral fibers nummen. Åh nej, vad taskigt. Alltså misstänker han bara att han heter Peg Bayou. Ja, nu ska jag ta alla dina jävla grejer. Det kan du fan ge dig på. Men för fan. To pay. Ding ding ding. Åh oh, fuck. Det var kanske inte det jag ville ha, helst av allt. Han svårdomade. Okej. Det var med. Åh, oh, matskålar kanske. Vad fick vi för? Cheese squigglies. Vänta, var det någon som pratade om? Ja, men är det här hans hår? Kan det här klassas som hans hår? Hon bara, vill ha en lock av hans hår? Ja, det tycker jag. Ja, men då så. Toppen. Dock inte ska jag säga toppen? Ja, det fick jag inte gå in. Okej. Okej, men nu är det bara tvätteriet som återstår då. Vi ska ha kläder. Mm-hmm. Det är nog intensivt typ Tintin-debatt. Ja. Nu får jag sluta titta. Mm. Och börja klicka. Alligator. Osten, råttan. Men råttan. Ja, kan lägga den på lådan. Jag kanske kan lägga dem i skålen. Nej, just det, jag tog inte skålen. Jag tog bara. Ja, lägg osten. Lägg dem på lådan. Jag vill lägga en på, det är min jord. Ännu mer på råttan. Ja. Ah, och sen osten där vi. Okej. Okay. Jaha. Men om jag... Jag tänker att jag stänger sig in. Varför... Eller? Ja, men om de bara står där typ. Och håller upp den. Ja. Det kanske måste gå ifrån och stå i vägen. Men jag tror den stängs då. Ja. Ja, det är. Pinnen. Håll upp den med pinnen. Ja, jag måste öppna först.
Och sen någon ljusstick. Snöa vett på pinnen. Gud, nu använder vi hela vårt inventory. Det är skönt. Så. Och nu får vi nog använda pool, tror jag. Okej, jag har fångat råttan, men varför? Vad ska jag göra med den nu? Ska jag ta den i hinken? Testa. Jag tänker att jag öppnar den och smitter. Jag ska... Åh, vänta, men snacka med dem. De kanske tänker att... Typ, åh nej, råttan är borta. Jag bryr sig inte om någonting, de bara sover. Jesus. Okej, okay, men vad påverkar vatten? Tvättnissen typ, åh tack för att du fångade vatten. Den verkade så lite död, men... Mm. Nej. Ja, varför kan vi ens fånga vatten? Alltså... Ja. Kan jag knuffa lådan? Bara ut för styck. Nej, men mot... Du missade den. Ja, men jag vill stå på den sidan om den. Nej, I can't move it. Okej, hur ska jag göra? Ska jag... Kan du använda kniven och bara... Nej, men vad händer med att öppna lådan nu? Kommer den bara springa ut igen? Ja, jag tror vi bara kan gå och hämta mer ost. Förmodligen. Ja, trap car. Det var ju behändigt. You spoke it with. Nej, okej, jag fick inte fånga den. Sidan. Okej, men då får vi vara kvar där inne tills vi har någonting att fånga den i, tänker jag. Ja. Har vi gått? Kniva honom. Shit, fan. Okej, men det är bara att köra. Ja, nej. Måste tänka på scoutledaren. Jag gillar också att de hade tänkt på det när vi gjorde spelet och bara så. Folk kommer att börja tjänka tvättervisnummen. Tjänka på tunneln. Vad fan ska jag göra då? Information om spelskapet. Jag råkade titta på en hint. Vad stod i hinten? Det är du. Oj, den där hinten. Alltså. Ja, men det är en ny hint. Var den här någonstans? Jaha, men den kanske menade kyskogis. Jag tror det. Det har vi redan. Ja. Skadar jag aldrig ha fler? Kan du ta boken nu? Jag tror inte det, men däremot så tror jag att jag... Kan tjänka honom? Ja, han är inte kvar. Så, stöv på honom. Vad är det där kläder på golvet? Jag borde lägga någon liten lapp någonstans. Är det en väska eller en kudde borta vid dörren? Såhär under lampan? Ja, det var ingenting. Okej, hinten var att vi ska försöka smutsa ner hans kläder. Så att han ska vilja gå och tvätta dem.
Aha. Men jag kan liksom inte öppna hans garderob eller hans låda. Oh, wow! Okej, han kan inte stanna här inne för länge. Då blir han sur. Ska man använda polishen på något sätt? Jag vet inte, jag tänkte det, men jag lyckades inte komma fram till hans kläder. Men Netflix är ju sådär. Så typ såhär, de har alla säsonger utom den sista och saker. De bara typ såhär, jaha. Tack så mycket. Sitter du och kollar fusk? Nej, jag kollar Twitter. Åh, oh, jag vet inte vad jag ska göra. Fuskvända. Alltså, ja. Den är inte... Men, alltså, tipset vi fick var att smutsa ner hans kläder. Mm. Vad har vi... Men jag tror det finns en nyckel till hans... Hans... Nej, det gör det säkert inte. Kan du lägga typ wood polish i sängen eller någonting? Vi kan ta av sig kläderna innan... Ja, goddammit. Wow. Det gillar verkligen animationen. När man går med någon. Åh, vad svårt alltså. Klockan är snart 10. Åh, gud. Jag tänker att vi ska göra klart den här wood-dockan. Ja, precis. Jag vill också det. Så kan vi avsluta för kvällen sen typ. Ja, jag börjar med 9 imorgon. Ja, det jag börjar tidigare med oss på. Så vi vill båda hemma och sova, så att säga. Ja, men du har en meter till sängen. fan. Det finns ingenting bakom disken. Nej, jag kunde inte gå in där. Look for clues in Largo's room. Ja. Okej. Okay. Jag har blivit utflängd. Är det ditt hår som du luktar? Ja, jag vet. Det luktar henne? Ja. Antar jag. Det luktar nog inte så mycket konstig boll. Slå mig i facet, jag. Sorry. Vad måste vi göra för att han ska gå därifrån? Ja, men det verkar han verkar ju försvinna om han typ var i borta ett tag. Mm. Vi kan ju gå till Godotanten med. Mm. Ta en utflykt. Ja, bara så vi. Då kanske hon har något typ smuts potion. Men hon slänger ju bara ut den. Nej, om man inte gett henne allt. Ja, men jag tycker att det är annorlunda när det är bara en sak kvar eller någonting. Ja, oh, det kan man ju hoppas på. Det kommer inte vara så. Men ja, jag håller hoppet levande. Jag sätter upp en håll, tror jag. Men det är ju för att den kommer så när den har landat där. Ah. Så den står som den gjorde sist. Jaja. Herregud. Ni får ursäkta att jag sitter och gäspar. Det är inte Ev, det är jag. Jag börjar pinna till lite. Mhm. Jag tycker det är vatten.
Alltså den blir verkligen så utsving därifrån. Okej, men nu kanske han har gått därifrån. Ja, nu ska jag få in ben. Gud. Det går inte att fiska upp lite träskvatten i hinken. Nej, jag kan inte ens få fram mitt inventarium när jag är i båten. Nej, men du får väl kliva i båten. Det är ju träsk där borta också. Ja. Bara lite mindre spoopy. Vad är som sitter på skylten? Där. Okej. Okay. It's mine. Oh! It's mine! All mine! Bucket of mud. Oh, det är nog bra att smutsa ner kläderna. Mm. Det går kanske bättre nu när du har rätt pryd. Mm. Jag ska bara in dit fort som fan och börja kasta ligga på allting. Hoppas att något är hans kläder. Eller bara kasta på honom. Gör det. När han går in. På något vänster. Iskallt. Men det är säkert så. För hans kläder verkar inte gå att ta fram. Mm. Lalalala. Och bilen gick inte upp, nej. Men för det, alltså, eller blev den utslängd automatiskt när den kom in? Då blev den, va? Ja, men jag tänker att det kanske blir liksom någon annorlunda trigger eller någonting när man har... När man faktiskt har hinken. Ja. Men testa open på bilen. Det känns som att det är då han kommer in. Ja. Jag vet inte. Nej, kanske inte. Jag tror nu bara har hållit på ett tag. Jag har testat att använda hinken på saker. Ifall det är så att han inte ska använda på honom. Mm. Vi ska nog kasta den på honom. Mm. Nej, det är inte, vi blir utslängda. Men. Okej. Vi måste nog vänta tills han har gått och sen så. Om det inte är hans rena kläder som ligger där som vi kanske ska hälla dem på. Här borta. Ja, det är så. Mm. Nej, okej, då är det hans kläder. Men hur? Jag vet inte. Det har inga kläder som hänger utanför. Som man bara inte ser. Nej. Den borta igen. Vänta, ska vi göra en sån här grej som man typ sätter den ovanpå dun eller någonting så att den får på sig när den kommer in? Mm. Ah. Mm. Det är så smart. What's going on? Där jobbar klubben. Jo då. Okej. Vi går bort till tvätten lite. Mm.
You make me mad, Marty. Vi ska bara snacka med gubben, tror jag. Men... Det är inte det vi ska göra riktigt. Men det var det Largo sa, han sa, tell him I'll be back later. Ja, men det var inte tell him att vi ska ta några kläder. Jag kanske tror att det här är... Nej, jag kan... Varför har vi fångat musen i lådan förresten? Kul. Jag är bara en våldsam sadist. Men... Men är det för tidigt? Nej. Ja. Det var det för jag ville göra för 100 år sedan. För jag inte fattade att hans kläder inte hade blivit smutsiga än. Jag tänkte att pirater var vänliga, de alltså lämnade in kläderna då och då typ. Ja, precis. Inte väntade tills man blev ut ner i hinken. Malin missade sin tvättid 2 gånger innan veckan. Igen? Ja. Men så skulle tvätta idag 7:00, jag hoppas hon kommer ihåg det. Mm. Och så hittade hon skit i hycken. Så stänger du ner. Nej. Och så du... Jag tänkte bara att han skulle komma tillbaka. Så skulle vi så här vänta bakom skärmen och typ ta den från hans ficka eller någonting. Okej, då sticker vi! Till tvätteriet! Och tillbaka! Tvåan. Det går inte att förklara någonting för honom. Oj, vilket fancy. Sådant. Vad är papegoja? Papegoja och träben. Vi fick en BH. Men... Det var ju inte det som du nedlevat. Tror du det funkar ändå? I guess.
Han sa att det var hans kläder. Okej, ja. Ja. Till tröskel. Mot tröskel. Jag sitter verkligen och somnar i livesändningen nu. Ja, men det gjorde ju jag någon gång när vi streamade. Det gick ju bokstavligen och la mig i sängen. Jag var så jävla trött. Och då hade jag ändå näpat innan vi streamade. Ja, jag var otroligt trött. Jag minns inte varför jag var så trött då, men jag var väldigt trött. Back to the shack. Shack attack. Men okej, nu är jag bra. Damn dwarf flake. Vanda, rör på dig, pigna till. Varför ska jag pigna till? Det är jag som somnar. Jag har missat någonting. A single chip of bone of the dead. And finally some strays with herbs and seasonings. Monosodium glutamate. Vad fan är det? Det är just en MSG. Som ska vara typ onyttigt. Jag har ramsat. En docka! Lina! Ja, det är Lina som är trött, tycker jag. Vad är det? It will have limited range. Jag tycker det är close till lagen. Såklart. Till Libra. Åh, oh, gud. Very close. Okej! Okay. Mitt te är slut. Lite min looking and ugly. Som du. Ja, vi fick nålar också. Oh. Sharp. Yes, nu. Alla delar. Ja, vi har bytt dockan nu till och med. Och vi har nålarna. Alltså, jag tänker varken jogga på plats eller av plats. Nej, Lina måste gå och lägga sig. Men ska vi gå och tokmörda den här snubben? Vad sa du? Ska vi gå och tokmörda honom? Jag trodde vi sa att vi skulle... Alltså jag tänkte att vi skulle göra klart hela Archen. Eller Arken. Jag tänkte att det måste vara slut då. Men han kommer ju bli nånad nu. Oj! Det är ett stort sängbord eller? Jaha. Vad gör du? Men jag ringer mig på. Som du. Du är konstig. Jag kommer att dyka upp i slutet av spelet eller någonting.
Nej. Alltså, vad fan? Men det kanske är tillräckligt nära om du står här utanför. Okej. Okay. När man var där inne så kunde man... Vad var det snabb? Så. Alltså Guybrush släppte det här nu. Ursäkta? Snusket i chatten. The zillion gooey pieces. Big Book of Woods. Och så bara blinka texten förbi. Har du spukat honom? Mm. Och fuckat upp det här totalt? Okej, så vi trodde att vi var jättesmarta och skulle besegra Libran, men vi råkade istället så tog han det slingrande levande skägget, stoppade ner det i sina byxor. Och sa, oj fan, det lever verkligen. Och bara, nu sticker jag härifrån. Och återblivade LeChuck. Ja, jag ska åter. Det är Chuck. Det är hans persontäckande. Mm. Okej. Big bushy beard. Guybrush. De andra försäljningen. Stan. Stan, ja. Lina. Vanda. Va? Vilken vän? Mm, såklart. Bond. Ja, och Freja, I can't believe you missed that. Det var... Precis efter att du bara, åh, du gillar vad jag sagt, så bara stoppa... Exakt, det var... Lago ner ett slingrande tentakelskägg i. Den scenen var ju som gjort för dig, liksom. Tale is old as time. A boy and his beard.
Men hörni, ni får kolla på igen på torsdag, för då kommer Linnea köra någonting tror jag. Och sen på lördag så är det ingen ordinarie stream, så då är det spelskapet. Just det. Då får ni kolla när vi dyker upp det. Jag tror att vi kommer köra ett någonting. När möts vi igen? Ja, nästa vecka kanske. Tänker vi måste ta oss igenom den här spänningen olidlig. Jag har tenta nästa vecka, så det blir perfekt. Jag tror till och med jag har tenta på torsdag. Ja, men då kanske vi kan köra som... Post-tenta-gaming. Ja, men fast vänta, nästa vecka har jag typ fullt upp skit. Ja, det ordnar sig. Skitsamma, vi spelar igen någon gång. Ja. Vi kommer ta oss igenom det här. Ja, ska jag förklara spelskapet en gång till? Så det är en sån här välgörenhetsgrej som håller på i... Det är över 24 timmar. Ja, precis. Offer länkade deras hemsida nu. Där står allting. Och KP kommer vara med och spela lite. Och promova oss själva. Och samla in pengar till någon sorts välgörenhet. Och så kommer en massa andra coola streamer och så kommer det bara vara allmän mysig stämning. Det här är tredje spelskapet. Jag kollade på båda de förra. Ja, okej, det senaste var faktiskt med i själva massa. Och ja, det är allmänt mysigt och sen pengar till en god sak och så vidare. Så checka in länkarna där som Offer la i chatten. Och sen så får ni fan kolla på lördag. Och söndag, för det håller på över hela natten. Så ja, det var väl det jag hade att säga om spelskapet. Har du något du vill tillägga? Nej. Då får vi egentligen typ sova. Ja. Förutom jag som har 100 år hem. Det är en timme max. Men klockan är redan kvart över 10. Skandalöst. Mm. Ja, tack för att ni kollade. Hejdå. Hoppas ni sover gott när ni nu gör det. Ja.